Massa på er alla människor på honom. Det här avsnittet, det heter Kråkrövad. Onsdag den 13 april utspelade sig. Vildgässen, de var först uppe i gryningen för att hinna skaffa sig en smula mat innan de skulle börja resan uppåt Östergötland. Holmen i Gåsfjärden som de hade sovit på, den var liten och kal, men i vattnet runt omkring den fanns det växter som de kunde äta sig mätta av. Värre var det för pojken. Han kunde inte finna något ätbart. När han stod hungrig och morgonkulen och såg sig om åt alla håll föll hans blickar på ett par ekorrar som lekte på en trädbevuxen udde mitt för klippholmen. Han undrade om ekorrarna ännu ägde kvar något av sitt vinterförråd. Och han bad den vita gåskarn att föra honom över till udden så att han kunde få ticka ett par hasselnötter utav dem. Den store vite simmade genast över sundet med honom. Men som olyckan ville det så hade ekorrarna så roligt med att jaga varann från träd till träd att de inte brydde sig om att lyssna på pojken. Istället drog de sig längre inåt dungen. Han skyndade efter och kom snart ur sikte för gåskarn som låg kvar vid stranden. Pojken vadade fram mellan några vitsippstång som var så höga att de räckte honom ända upp till hakan. När han kände att någon fattade honom bakifrån och försökte lyfta upp honom. Han vände sig om och såg att en kråka hade gripit sig tag i hans kjortlinning. Han sökte rycka sig loss, men innan detta hade lyckats så honom skyndade ännu en kråka fram, högg fast i hans ena strumpa och ryckte omkull honom. Om Nils Holgersson genast hade ropat på hjälp skulle den vita gåskarn säkerligen ha kunnat befria honom. Men pojken ansåg väl att han borde kunna reda sig ensam mot ett par kråkor. Han sparkade och slog. Men kråkorna släppte inte taget och det lyckades de att höja sig upp i luften med honom. Härvid for de så ovarsamt fram att hans huvud stötte mot en gren. Han fick ett hårt slag över gässan. Det svartnade för hans ögon och han miste sin sans. Och när han åter slog upp ögonen befann han sig högt över jorden. Han återkom långsamt till medvetande och i början visste han varken var han var eller vad han såg. När han blickade ner tyckte han att under honom bredde ut sig en ofantligt stor och ullig matta som var vävd av grönt och brunt i stora oregelbundna fasoner. Mattan var mycket tjock och präktig. Men han tyckte det var synd att den var så illa medfar. Den var riktigt trasig. Långa revor löpte fram genom den och på sina ställen var det stora flikar bortryckta. Och det märkvärdigaste var att den tycktes ligga utbredd över ett spegelgolv. För under hålen och revorna i mattan framskimrade blankt och glänsande glas. Vad pojken därnäst la märke till var att solen kom upprullande på himlen. Strax började spegelglasen under hålen och revorna i mattan att blänka i rött och guld. Det såg mycket präktigt ut. Och pojken var glad åt de vackra färgskiftningarna, fastän han inte rätt förstod vad det var som han såg. Men nu sänkte sig kråkorna och med ens märkte han att den stora mattan under honom var jorden, som här var klädd med grön barrskog och brun naken lövskog och att hålen och revorna var fländande fjärdar och småsjöar. Han kom ihåg att första gången han farit fram upp i luften hade han tyckt att den skånska jorden såg ut som ett rutigt tygstycke. Men det här, det liknade en sönderriven matta. Vad kunde det vara för land? Han började göra sig en massa frågor. Varför satt han inte på den vita gåskarens rygg? Varför flög han i en stor svärm kråkor omkring honom? Och varför rycktes och slängdes han hit och dit så att han höll på att gå åt hav? Så blev allt sammans klart för honom på en gång. Han hade blivit bortrövad utav ett par kråkor. Den vita gåskarn låg kvar vid stranden och väntade och vildgässen skulle idag resa uppåt Östergötland.
Själv fördes han åt sydväst, det förstod han, därav att han hade solskivan bakom sig. Och den stora skogsmattan som låg under honom var säkert Småland. Hur ska det gå med den vita gåskaren när jag inte kan ta hand om honom, tänkte pojken och började ropa åt kråkorna att de genast skulle föra honom tillbaka till vildgässen. Han var inte en smul orolig för sin egen del. Han trodde att det var rent okynne som de förde bort honom. Kråkorna frågade inte det minsta efter hans uppmaningar utan flög framåt så fort de förmådde. Men om en stund smällde en av dem i vingarna på det sätt som betyder se upp, fara. Strax därpå dök de ner i en granskog, trängde sig fram mellan de risiga grenarna ända till skogsbrynet och satte ner pojken under en tät gran där han var så väl gömd att inte en gång en falk skulle ha kunnat få syn på honom. 50 kråkor ställde sig upp runt omkring pojken med näbbarna riktade mot honom för att vakta honom. Nu kanske jag kan få veta, kråkor, vad har ni för mening med att föra bort mig, sa han. Men han fick knappast tala till punkt förrän en stor kråka väste åt honom. Tig du bara, annars hackar jag ut ögonen på dig. Det var tydligt att kråkan menade vad hon sa och pojken hade ju inget annat att göra än att lyda. Så satt han där och stirrade på kråkorna och kråkorna stirrade på honom. Ju längre han såg på dem, desto mindre tyckte han om dem. Det var fasligt vad deras fjäderskrudar var dammiga och illa tilltygade. Alldeles som om de varken kände till bad eller inoljning. Tårna och klorna var smutsiga av fasttorkat jord och det satt fullt med matrester i mungiporna. Detta var annat slags fåglar än vildgäss, det märkte han. Han tyckte att de var grymma, nikna, vaksamma och djärva utseenden alldeles som bovar och landstrykar. Det här är bestämt ett riktigt rövarpack som jag har råkat ut för, tänkte han. I detsamma hörde han vildgässens lockrop upp över sig. Var är du? Här är jag! Var är du? Här är jag! Han förstod att Akka och de andra hade gett sig ut för att söka honom. Men innan han hann svara så väste den stora kråkan som tycktes vara anförare för bandet i hans öra. Tänk på dina ögon! Och det var inte annat för honom än att göra än att tiga. Vildgässen måtte inte ha vetat att han var dem så nära utan bara tillfälligtvis kommit farandes över den här skogen. Han hörde deras rop ett par gånger till, sen dog de bort. Ja, nu måste du reda dig på egen hand, Nils Holgersson, sa han då till sig själv. Nu får du visa om du har lärt dig något under de här veckorna i vildmarken. En stund därefter gjorde kråkorna minet av att bryta upp och då de också nu tyckte ämna bära honom med sig på det sättet att en höll i skjortlinningen och en i strumpan, sa pojken. Är det ingen av er kråkor som är så stark att hon kan bära mig på sin rygg? Ni har redan farit illa fram med mig att det känns som om jag vore i tur. Låt mig bara rida. Jag ska inte kasta mig ner från kråkryggen, det lovar jag er. Inte ska du tro att vi bryr oss om hur du har det, sa anföraren. Men nu kom den största av kråkorna, en rufsig och otymplig en som hade en vit fjäder i vingen och sa: Det vore väl bättre för oss alla, Vindile, om Tummetott kom fram hel en halv och därför ska jag försöka bära honom på ryggen. Om du orkar, Fumledrumle, så är det ingenting mig emot, sa Vindile. Men tappa inte bort honom. Härmed var redan mycket vunnet och pojken kände sig riktigt nöjd igen. Inte är det lönt att förlora humöret därför att jag har blivit bortstulen av kråkorna, tänkte han. De stackarna ska jag väl komma till rätta med. Kråkorna flög allt fortfarande mot sydväst fram över Småland. Det var en präktig morgon, solig och lugn och fåglarna nere på jorden höll som bäst på att sjunga sina fria visor. I en hög mörk skog satt själva trasten med hängande vingar och förtjockad strupe upp i en grantopp och slog slag på slag.
Vad du är vacker, vad du är vacker, vad du är vacker, sjöng han. Ingen är så vacker, ingen är så vacker, ingen är så vacker. Och så snart som han hade slutat denna visa började han den på nytt. Men pojken for just då fram över skogen. Och när han hade hört visan ett par gånger och märkte att trasten inte kunde någon annan, satte han båda händerna för, som en lur för munnen och ropade neråt. Det där har vi hört förr, det där har vi hört förr. Vem är det, vem är det, vem är det, vem gör narr av mig? Frågade trasten och försökte få syn på den som ropade. Det är Kråkröva som gör narr av din visa, svarade pojken. Kråkhövdingen vände på huvudet i detsamma. Akta dina ögon, tummetopp. Men pojken tänkte, nej, det bryr jag mig inte om. Jag vill just visa dig att jag inte är rädd för dig. Allt längre inåt landet for de, och skogar och sjöar fanns det överallt. I en björkhage satt skogsduvan på en naken gren, och framför henne stod duvhamnen. Han blåste upp fjädrarna, krökte på nacken, höjde och sänkte kroppen så att bröstfjädrarna brusade mot grenen. Under tiden kuttrade han, du, du, du är det vackraste i skogen. Ingen i skogen är så vacker som du, du, du. Men uppe i luften for pojken förbi, och när han hörde duvhannen kunde han inte hålla sig tyst. Tro honom inte, tro honom inte, ropade han. Vem är det som ljuger på mig, kuttrade duvhannen och försökte få syn på den som hade skrikit till honom. Det är kråktagen som ljuger på dig, sa pojken. Återigen vände vindil i huvudet på folk, mot pojken och befallde honom att tiga. Men Fumledrumle som bar honom sa, låt honom prata så tror småfåglarna att vi kråkor har blivit kvicka och roliga fåglar. De är väl inte så dumma heller, sa vindilig. Men han tyckte nog om tanken, för sedan lät han pojken ropa så mycket han ville. Skog och skogsmark var det mesta som de flög över, men det fanns förstås också både kyrkor och kyrkbyar och småkojor i skogsbrynen. På ett ställe såg de en gammal trevlig herrgård. Den låg med skogen bakom sig och sjön framför sig, hade röda väggar och brutet tak, väldiga lönnar omkring gårdsplanen och stora risiga krusbärsbuskar ute i trädgården. Överst på värdeflöjen satt staren och sjöng så att var ton hördes in till honan som låg på ägg i holken i päronträdet. Vi har fyra små vackra ägg, sjöng staren. Vi har fyra små vackra runda ägg. Vi har hela boet fullt av präktiga ägg. När staren sjöng visan för tusende gången for pojken över gården. Han satte händerna för munnen som ett rör och ropade, skatan ska ta dem, skatan ska ta dem. Vem är det som vill skrämma mig, frågade staren och flaxade oroligt med vingarna. Det är kråkfångad som skrämmer dig, sa pojken. Denna gången sökte inte kråkhövdingen tysta ner honom. Istället hade både han och hela flocken så roligt att de kraxade av belåtenhet. Ju längre inåt landet de kom, desto större blev sjöarna och desto rikare blev de på öar och uddar. Och på en sjöstrand så stod anddraken och krumbuktade sig för andhonan. Jag ska vara dig trogen i alla mina dagar. Jag ska vara dig trogen i alla mina dagar, sa andraken. Varar inte till sommarns slut, skrek pojken som for förbi. Vad är du för en, ropade andraken. Jag heter Kråkstulen, skrek pojken. Vid middagstid stod kråkorna ner i en beteshage. De for omkring och skaffade sig mat, men ingen av dem tänkte på att ge pojken något. Så kom Fumledrumle farande fram till hövdingen med en kvist av en törnbuske som det satt några röda nypon på. Här ska du få, Vindile, sa han. Det är vacker mat som passar åt dig. Vindile fnyste förackligt. Tror du att jag vill äta gamla torra nypon, sa han. Och jag som trodde att du skulle bli glad åt dem, sa Fumledrumle och slängde bort till nyponkvisten. Liksom i missmod
Nu kom jag utav mig. Vet ni att jag kom utav mig? Men den föll ner, den här nyponkvisten, alldeles framför pojken, som han inte var sen att gripa fatt i den och äta sig mätt. Äntligen fick Nils Holgersson lite mat. När kråkorna hade ätit började de att prata. Vad tänker du på, Vindile? Du är så tyst idag, sa en av dem till anföraren. Jag tänker på att i den här trakten levde en gång en höna som var mycket glad åt sin matmor. Och för att riktigt glädja henne gick och värpte en kull ägg som hon gömde under ladugårdsgolvet. Hela tiden hon ruvade äggen fröjdade hon sig vid tanken på hur glad matmodern skulle bli åt kycklingarna. Matmodern undrade förstås var hönan höll till en så lång tid. Hon sökte henne, men fann henne inte. Kan du gissa, Långnäbb, vem som fann henne och äggen? Ja, jag tänker att jag kan gissa det, Vindile. Men när du har talat om detta så ska jag berätta något liknande. Kommer ni ihåg den där stora svarta kattan i Hinneryds prästgård? Hon var missnöjd med husbondsfolket därför att de alltid tog de nyfödda ungarna ifrån henne och dränkte dem. Inte mer än en enda gång lyckades hon hålla dem gömda. Och det var när hon hade lagt dem i en halmstack ute på marken. Hon var nog nöjd med de ungarna. Men jag tror att jag fick mer glädje av dem, jag, än hon. Nu blev de allihop så ivriga att de föll varandra i talet. Vad är det för konst att stjäla ägg och småungar, sa en. Jag har en gång jagat en unghare som nära på var fullvuxen. Det var att följa honom ur snår i snår. Längre kom hon inte förrän en annan tog ordet ifrån henne. Det kan nog vara lustigt att vålla höns och kattor förargelse, men ändå märkvärdigare finner jag det att en kråka kan skaffa en människa förtret. Jag stal en gång en silversked. Men nu tyckte pojken att han var för god för att sitta och höra på sånt snack. Nej, hör nu kråkor, sa han. Jag tycker ni borde skämmas för att tala om all er elakhet. Jag har levat bland vildgäss i 3 veckor och av dem har jag inte sett eller hört något annat än gott. Ni måtte ha en dålig hövding som låter er röva och mörda på det där sättet. Ni borde allt börja ett annat liv, för jag kan tala om för er att människorna har blivit så uppledsna för er ondska att de med all makt försöker att rota ut er. Och då lär det nog snart bli slut med er. När Vindile och kråkorna hörde detta blev de så onda att de ämnade kasta sig över pojken och slita sönder honom. Men Fumledumle skrattade och kraxade och ställde sig framför honom. Nej, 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 sa han och tycktes bli alldeles förskräckt. Vad tror ni Vindkåra ska säga om ni river sönder Tummetott innan han har skaffat oss silverpengarna? Det ska vara du, Fumledrömler, som är rädd för kvinnfolk, sa Ile. Men i alla fall lämnade både han och de andra Tummetott i fred. Kort därefter drog krockorna vidare. Allt hittills hade pojken tänkt för sig själv att Småland inte var så fattigt land som han hade hört. Nu var det skogigt och fullt av bergåsar, men utmed åar och sjöar låg odlade marker. Och någon riktig ödslighet hade han inte råkat på. Men ju längre in i landet de kom, desto sällsyntare blev byarna och stugorna. Till sist tyckte han att han for fram över ett riktigt ökenland, där han inte såg annat än mossar och hedar och enbackar. Solen var nedgången, men det var ännu full dager när kråkorna nådde den stora ljungheden. Vindile sände en kråka i förväg för att berätta att han hade haft framgång, och när det blev känt lyfte Vindkåra med flera hundra kråkor från kråkåsen för att möta de ankommande. Mitt under det bedövande kraxande som nu mötande kråkor upphävde, sa nu Fumledrömle till pojken. Du har varit så lustig och glad under resan att jag riktigt tycker om dig. Därför vill jag ge dig ett gott råd. Så snart vi slår oss ner blir du ombedd att utföra ett arbete som kan synas dig mycket lätt, men akta dig för att göra det. Strax därefter satt Fumledrömle ner Nils Holgersson på botten av en sandgrop.
Pojken kastade sig omkull och blev liggande, som om han hade varit förbi utav trötthet. Så många kråkor flaxade omkring honom att luften brusade som en storm, men han såg inte upp. Tummetott, sa Vindile, stig nu upp. Du ska nu hjälpa oss med en sak som är mycket lätt för dig. Men pojken rörde sig inte utan låtsades som han sov. Då tog Vindile honom vid armen och släpade fram honom över sanden till en lerkruka av gammaldags fason som stod mitt i gropen. Res dig, Tummetott, sa han och öppnade den här krukan. Varför kan du inte låta mig få sova, sa pojken. Jag är för trött för att göra något ikväll. Vänta tills imorgon. Öppna krukan, sa Vindile och skakade honom. Pojken satte sig då upp och mönstrade krukan noga. Hur ska jag, fattiga barn, kunna öppna en sån kruka? Den är ju lika stor som jag själv. Öppna den, befallde Vindile än en gång. Annars ska det gå illa. Pojken reste sig, vacklade fram till krukan, kände på locket och lät armarna sjunka. Jag brukar inte vara så här svag, sa han. Om ni bara vill låta mig sova tills imorgon tror jag nog att jag får bukt med locket. Men Vindile var otålig och han rusade fram och nöp pojken i benet. Sån behandling ville inte pojken tåla av en kråka. Han ryckte sig hastigt lös, sprang ett par steg baklänges, drog sin kniv ur slidan och höll den utsträckt framför sig. Akta dig du, ropade han till Vindlile. Denna var likväl så förbittrad att han inte väjde undan för faran. Alldeles som han hade varit blind störtade han mot pojken och kom så rätt mot kniven att den trängde sig genom hans öga in i hjärnan. Pojken drog hastigt kniven tillbaka. Men Vindile bara slog ut med vingarna. Sen sjönk han ner död. Vindile är död! Den främmande har dödat vår hövding. Vindile! Vindile! Ropade de närmaste kråkorna. Och därmed uppstod ett förfärligt oväsen. Somriga jämrade sig, andra ropade på hämnd. Allesammans sprang eller flaxade fram mot pojke med Fumledrumle i spetsen. Men han bar sig som vanligt galet åt. Han bara flaxade med utbredda vingar över pojken och hindrade de andra att komma fram och borra näbbarna i honom. Nu tyckte allt pojken att han hade ställt illa för sig. Inte kunde han springa undan kråkorna och inte fanns något ställe där han kunde gömma sig. Men så kom han att tänka på lerkrukan. Han tog ett häftigt tag i locket och ryckte av det. Därvid hoppade han på upp i krukan för att gömma sig i den. Men den var rätt dåligt gömställe, för den var nästan till randen full av små tunna silverslantar. Pojken kom nog inte nog djupt i den, så böjde han sig och började kasta ut slantarna. Ända hittills hade kråkorna flaxat omkring honom i en tät svärm och huggit efter honom. Men när han kastade ut slantarna, då glömde de med ens sin hämndlystnad och skyndade sig att plocka. Pojken slängde ut pengar i nävtals och alla kråkorna, ja, själva vindkåra fångade upp dem. Och var och en som lyckades att få fatt i en penning for i allra största hast bort till boet för att gömma den. När pojken hade kastat ut alla silverpengar ur krukan såg han upp. Inte mer än en enda kråka fanns kvar i sandgropen. Det var Fumledrumle med vitfjärden i vingen han som hade burit honom. Du har gjort mig en större tjänst, Tummetott, än du själv förstår, sa kråkan med helt annan röst och ett annat tonfall än förut. Och jag vill rädda ditt liv. Sätt dig upp på min rygg så ska jag föra dig till ett gömställe där du kan vara säker för i natt. Imorgon ska jag laga så att du kommer tillbaks till vildgässen. Och så var det avsnittet slut och imorgon kommer nästa.